Välkommen igen. Det är Nick Agrian. Vi ska läsa några uppgifter i matematik 2A och matematik 2B av Holmström. Ja, vi börjar med A då, där. Så har vi x addera med 4 upphöjt till 2. Och det är kvadreringsregel där. Och kvadreringsregel säger så här. Vi har A inte upphöjt till. A addera med B upphöjt till 2. Är lika med a upphöjt till 2, addera med 2ab, addera med b upphöjt till 2. Så vårt a här är x. Här är vårt a och här är vårt b. Så har vi x upphöjt till 2, addera med 2 multiplicerar med ab. Vårt a är x, multiplicerar med b är 4, addera med b upphöjt till 2, alltså 4 upphöjt till 2. Och sen vi har x upphöjt till 2, addera med 8x, addera med 16. B där har vi x addera med 5 upphöjt till 2. Vi gör likadant, så har vi x upphöjt till 2, addera med 2 multiplicerar med x multiplicerar med 5, addera med 5 upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2, addera med 10x, addera med 25. Se nu då, har vi x, addera med 7, parentes upphöjt till 2. Då har vi x upphöjt till 2, addera med 2, multiplicerar med x, multiplicerar med 7, addera med 7 upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2, addera med 14x, addera med 49.